Jag heter Johio, en du då? Jag och Gösta Bohman inte legat med varandra. Det fanns en laddning i luften, sa jag, men det rann ut i sanden. Ja. Det är som att borra i smör. Kolla, jag tar inte ens i. Jag är inte duktig på att borra, så. Ja, jag brukar kalla honom för mammas lilla Boris. Mammas lilla Boris! Sätt på fläkten! Nu sticker korn här! Hur gör jag det då? Sladden i väggen! Lyckokaka, krossa kakan, läs på lappen. Vad kan det vara? Du är en jävla idiot. Jag vet, jag vet det. Nu vet du också. Och nu, kära vänner. Du, kör lite reklam. Kör lite reklam. Film för fan. Här är en så det blir lite actionavsnitt, fler bilder. Förra veckan, då tittade jag på Melodifestivalen och då sa han också fel. Ja, han den tjocka från Skåne. Ja. Så att det blev sådär roligt. Ja. Han sa fel! Ja. Tack. Du tar den här fikonbobbad päronmössa i gräddskum med kanel och sipofansorbet. Och sen ska vi svälja också. Du tar en flaska Chateau Margaux 96. Häll lite Coca-Cola i månsglas också. Du, den här tygservetten är lite tråkig och kärlekslös. Tack för det, tack. Vad har du Göran då? Han drog till skärken. Ligger och hånglar med någon jävla kramärkt kalkon. Rytmen. Ja, det är som den rytm som han då till exempel jojkar till. Jojkar till? När? När? Och var? Och var tror man att den här trumman så att säga kommer in i bilden? När kommer den in i bilden? Ja.